Hej. Hallå, Missimis. Bravissimo. Splendido. Nej. Ska vi se. Hej, minsann. 4 månader. William. William. Hej. Var ska du? Vart ska du någonstans? Vad ska du göra? Skevan. Ska du gå till Skevan? Vad roligt. Vad ska du göra mer ute då? Böna. Böna. Det låter bra. Pappa då? Storebror ska gå ut och böna. Ja. Ja. Men jag är inte pappa. Mm. Oj, oj, oj. Bjudigt. Vad gör du, William? Pappa? Och där hörde vi någon liten snackis. Snackis! Ja. Hej! Hallå där!